Nej, nej, alltså... Ska vi inte ställa upp så sjunger vi lite jobb och leva. Hej! Första kärleken är jättestark, andra kärleken är rebound, tredje kärleken är inte kärleken. Vet du vad jag tror? Första kärleken är inte kärlek, utan vi är bara besatt helt. Oh, hi, nice to meet you. Hi, I'm Nina. It's a pleasure to be here, thank you very much. It's a privilege for you to be here, so to speak. Men träffar du någon annan så är det the one. Okay. Då är det ju liksom någon i flera olika. I hela världen kan vi leta fram. Vilka nu? A fireball burning, burning the land. Lord, Lord, freedom. Det är roligt. Du kan inte ta en skit. Jag tycker det är okej att säga hora. Burn down maniacs on the telephone.